Henrik Larsson, är det du? Är det du? Är det du som är på? Jag som trodde du var en sån här kändis på radio. Alltså läge idag. Gud vad nära. Ja men vem är det då? Ja men alltså kär jag. Vet jag inte på någon jävla hittepå karaktär som låter precis som jag som heter Kron. Precis som jag som har kompis som heter Steffe. Precis som du. Och alltså i det står med någon låt så att du liksom såhär. Jag känner pengar och liksom diskrediterar mitt namn. För alltså jag kan ju inte gå någonstans längre här i världen utan folk. Men alltså du låter ju precis som någonting. Precis som han i radio, jag vet. De bara, jag förstår riktigt att det är. Nej, men alltså jag har inte betalt för att vara TV. Jag har betalt för att sitta här och ta bussen från punkt A till punkt B. Och le lite snällt såhär. Du vet, det är inte väldigt gott. Så, alltså folk blir ju i regel väldigt besvikna. Den här pratet som är idag och det är typ en sån här lite gosig och ja, så jag vet inte om man har alla jätten i kalorten om du förstår vad jag menar. Och ja, så här är ett jobbigt faktiskt. Och jag har faktiskt funderat på att ringa in till P3 och bara säga som det är liksom att nej, det pratet inte finns på riktigt, sluta trakassera mig, lämna mig fred här. Men här är inte sån där, för alltså det är som en mentalsvärd man måste kliva över innan det blir liksom aktuellt med en kyrande år. Här som enkel är bara på det här till knäs och tar på benen och bror och lite för att jag ska bara vara. Ja, den här kameran, alltså jag, den här riktiga kameran, jag gillar som bara att bara vara. Här som blir. Steffe, han står och jogger i magen. Men vad nu då man skrattar Steffe när jag kör buss? Måste vara koncentrerad. Ska vi ge oss då? Jo. Vi görs. Men stäng inte av då. Jag blir stressad. Stäng inte av Steffe. Hej då! Klart du med det.